Göteborg vill vara med och ligga i framkant. Vi behöver titta på vad det finns för nya möjligheter. Vi behöver följa med och vi tror att öppna data och dela data, forskning och innovation är en väg framåt. Varför engagerar sig just Kretslopp på vatten i öppna data? Vi gör det redan idag. Vi har till exempel en hemsida, Vatten i Göteborg, där vi delar en del data. Vi känner att vi behöver integrera mer och mer med övriga aktörer i staden. Det är så att vatten är ingen isolerad fråga man kan gräva ner. Vatten måste få ta plats på ytan och då är det många inblandade. Vi behöver också få medvetenheten hos medborgarna att öka i att det här är en fråga som kommer stort. Vi behöver få aktörerna samverka, vi behöver titta på vad vi har för administrativa hinder. Och varför ska man komma på workshopen? För att jag tror att samverkan och göra det tillsammans där man identifierar vilka data som finns och inte finns, det måste göras tillsammans, är vägar framåt för att hitta lösningar i det hållbara stadsbyggandet.